fez o drible. Que lance do Neymar! Que golaço! Kan göra fyra mål. Ja, det är inte helt otänkbart. För nu är Johart ute. Och det blir ett, det blir mål. Det är det värsta jag sett. Det är inte klokt. Han cyklar in den där från 25 meter. Rodriguez. Roar into a 3-0.